Ja, eller hur? Men vad fan, man ska bara jobba. Vad var det då? Thank you.
jävla fina grisar. Mm. Vilken nissen sammorsa det är. Fan, gris vill jag ha. Den är så lätt att stängsla in. Ja. Du behöver inte mer än en tråd. Jag vet inte om det är mjölkar. Kan du göra det? Fixa det.